Fan använder man det? Gud! Luffar alumin! Komma! Nej! Luff! Komma, luff! Nej! Nej, kissa! Hej, luffare! Hej på dig! Jag har änglar... Hej! Luffare jävel, kom hit! Gud, denna wrestlaren måste vi skapa på riktigt! Komma! Jaha. Jag tror de har uppdaterat den här banan för så här händer fan aldrig innan. Ja men din jävla. Är det så här Hogan kommer gå ut?